Nu är det angeläget att regeringen höjer Sveriges beredskap. Och då är välfärden och inte minst sjukvården en väsentlig del. Men välfärden tycks glömmas bort, prioriteras ner och står istället inför ytterligare nedskärningar. Och då väljer SD-regeringen att satsa på skattesänkningar. Menar Kristersson allvar med att stärka Sveriges beredskap, ja då måste välfärden prioriteras.